heter Olle. Hej, jag heter Matilda. Och hej, jag heter Frank. Här är Stefan, en smärtläkare som kommer vara med oss idag. Han ska berätta lite om smärta. Hur är det att vara på sjukhuset? Eller att göra någonting på sjukhuset? Ja, har du varit på sjukhuset någon gång? Ja. Jag vet inte, jag skulle ge hakan i ett badkar. Ett badkar? Ja. Och såg i här under? Ja. Och då var du tvungen att åka till sjukhus? Mm. Vad hade hänt? Hade du fått en sår? Nej, jag var i badkar så skulle jag hoppa ut och slog i golvet. Och det gjorde ont? Ja. Mm. Jag förstår nästan. Och du, Matilda? Vad har du? Jag har opererat blindtarmen och brutit ben och armar och sånt. Och ändå sitter du här? Ja. Ja, det är fantastiskt, eller hur? Men du hade, innan du blev opererad för blindtarmen, hade du ont då? Ja. Var då någonstans? Kommer du ihåg det? Magen. Magen? Ja. Hela magen? Jag vet inte. Du kommer inte ihåg det? Nej. Vi kan prata mer om det sen, om inte annat. Och så har du brutit ben också. Mm. Och vad gjorde mest ont? Att fixa till benen eller när du bröt benet då? När jag bröt det. Ja. Det gjorde ganska ont, eller hur? Ja. Mm. Det kan vi mäta på olika sätt eller titta på. Kolla. Och du då, Olle? Vad har du gjort för någonting? Jag hade springtävling och då var det ju grusplan. Och då kom jag så här och skrapade i här. Och då fick jag limma här och sy här. Upp i pannan? Ja. Limmade du pannan? Nej, där sydde jag och här limmade jag. Okej. Okay. Och det gjorde rätt ont. Gjorde det ont när du slog det eller gjorde det ont när man sydde? Alltså, båda och faktiskt. För det gjorde ont i början, men sen när jag var till sjukhuset, då var det inte, alltså då gjorde det inte jätte ont, men sen när jag sydde, då sved det ganska mycket, tyckte jag. Mm.